Det här är hoppplats, då är det inte sådana hinder. Vi har inte världens snabbaste här. Vi har inte världens snabbaste. Stor skillnad på dem, men de tar lite med råd. Men det var inte tävling om det. Kommer fyra i agility-klassen. Ja, men det är man diskar sig. Karin, vi diskar oss inte ofta varandra. Jag sa inte det. Vi ska få lösa sista hindret. Alltså det är så att hindren, man ser det där hindret mellan de här tunnorna. Och nu ser den här hunden nu, den ska in i gula tunnan, men den ska in i nedre tunnan där. Den får inte ta den över. Och likadant här ska den in där. Ja, den vill i den första, men den måste gå in i den andra. Och det är jättesvårt. Och minns att det är den första. Får de springa hinder också?